Janne. Och det är ett litet ord som har kommit till mig och det är ifrån Joels bok, det välkända ordet ifrån det andra kapitlet och den 28:e versen där det står att därefter ska jag utgjuta min ande över alla människor. Era söner och döttrar ska profetera. Era gamla män ska ha drömmar och era unga män se syner. Också över era tjänare och tjänarinnor ska jag på den tiden utgjuta min ande. Så frågan är ju då, vad menas med därefter? Jo, efter att Gud har gett Israel gottgörelse för allt det de har förlorat. Och vi lever nu i en tid när vi ser hur Israel verkligen har fått gottgörelse. Israel är välsignat som aldrig förr och Gud har upprättat landet. Och då säger Bibeln att i den tiden så kommer Gud också att utgjuta utav sin ande. När vi läser Bibeln så kan vi se att det faktiskt har varit tre stycken speciella tillfällen när Guds ande har blivit utgjuten eller uppenbarad. Det första tillfället, det kan vi läsa om i andra Mosebok när Moses stod vid berget Sinai och Gud kom ner och uppenbarade sig i form utav eld, vind och ett torndön. Så att Gud kom med sin ande. Det kom en vind, står det också. Och så fick Moses uppleva Guds närvaro igenom den helige ande på ett alldeles speciellt sätt. Det andra tillfället, det var ju då vid den övre salen när den helige ande kom över de lärjungar som var samlade där på pingstdagen. Men Bibeln talar om två stycken regn, både höstregnet och vårregnet. Det vill säga det första regnet, det fick skörden att börja slå rot och växa. Det andra regnet på våren, det fick skörden att mogna. Och när vi läser Guds ord så ser vi också att just talet 3, det har med gudomlig fullbordan att göra. Och därför tror jag på en tredje våg utav den helige ande. Vi kan läsa om hur Noas ark var byggd i tre våningar. Templet bestod utav tre olika avdelningar. Och änglarna i himlen, de ropade helig tre gånger. Helig, helig, helig är Herren Sebaot. Så när Gud vill fullborda någonting, då gör han det tre gånger. Och därför tror jag på ett speciellt utgjutande utav den helige ande just i den tid som vi lever i idag. Inte bara över vissa människor, utan precis som det står här, över alla människor. Jag tror att även människor som inte känner Gud kommer att bli påverkade på ett särskilt sätt utav den helige ande. För det är bara den helige ande som kan överbevisa, som det står, om synd, rättfärdighet och dom.
Därför så är vi i sånt enormt behov utav den heliga ande. Utan den heliga ande så kommer Guds plan inte att kunna fullbordas i den här tiden. Men Gud har ställt den heliga ande till vårt förfogande för att hans plan att upprätta allting innan Jesus kommer ska gå i fullbordan. Vi ser det här tretalet också när vi läser om Noa då arken hade strandat, så sände han ut duvan tre gånger. Och duvan, det är ju en bild på den helige ande. Första gången så kom duvan tillbaka utan något synbart tecken på att det fanns land i sikte. Och det är en bild på hur den heliga ande uppenbarades i Gamla testamentet. Av och till så kom Guds ande över olika människor vid olika tillfällen. Men det var som att anden slog sig aldrig till ro utan kom hela tiden tillbaka. Så när Noa sände ut duvan från arken den andra gången så står det att den kom tillbaka med en olivkvist i munnen. Och olivträdet, det är ju en bild på Israel. När den heliga ande föll på pingstdagen så var det framförallt över judiska män och kvinnor. Men precis som olivkvisten talar om någonting större bakom, nämligen ett träd, så talade detta utgjutande utav den helige ande också om någonting större som skulle ske i framtiden. När vi läser historien så ser vi att omkring 1907 så kom det ett speciellt utgjutande utav den helige ande, framförallt i Los Angeles på Azusa Street. Och William Seymour, som var en av ledarna vid det tillfället, han profeterade och sa att om 100 år så kommer det att komma ett ännu större utgjutande utav den helige ande. Och William Seymour, han dog faktiskt den 28 september 1922. Så nu i bara för någon vecka sedan så har det faktiskt gått 100 år sedan denne gudsman gick hem till Herren. När vi ser ut över världen nu vad Gud gör, så kan vi konstatera att det har aldrig någonsin varit en sån stark uppenbarelse utav den helige ande. Aldrig någonsin har så många människor blivit döpta i den helige ande. Jag hörde att Indonesien för en tid sedan så var det i ett enda möte 8000 människor som blev döpta i den helige ande och talade i tungor hela natten. Man låg totalt utslagna och talade i tungor ända tills morgonsolen steg upp. Så att det Gud gör i den här tiden, det är en uppfyllelse utav profeten Joels profetia att i de sista dagarna ska jag utgjuta av min ande över alla människor. Den tredje gången Noa sände ut duvan, då kom den inte tillbaka. Och när Gud nu utgjuter utav sin ande, så kommer han inte att ta sin ande ifrån den här världen, utan det kommer bara att stiga mer och mer. När arken hade strandat och duvan hade sänts ut, så öppnade Noa
dörren till arken. Och det var som en ny tid bröt in. En ny tid utav friskhet när de nya plantorna och växterna började gro. Och människorna kunde på nytt igen andas frisk luft. Och Gud har öppnat en dörr för församlingen. En dörr som ingen kan stänga. Och vi kan gå ut i den frihet som Gud genom den helige ande har gett oss. Och uppleva, precis som Noa, en ny begynnelse i en ny tid. Så att den helige ande är en verklighet och vill vara vår hjälpare varenda dag. Samma ord för vind så är det också för ande i det hebreiska språket, nämligen ordet ruach. Och så att Gud sände en mäktig vind och lät vattnet torka bort. Och så var det också på den övre salen. Man hörde ljudet utav en mäktig vind. Ibland så är vinden våldsam. Ibland så är vinden lite mer stilla. Men när Gud uppenbarar sig igenom sin ande så är det någonting som vi känner, precis som vi kan känna vinden. Och Bibeln säger att vi vet inte varifrån den kommer eller vart den far, men vi ser vindens manifestationer och vindens verkningar. Och den helige andes verkningar, det är både under och tecken, det är tal i tungor, det är profetian. Så att har du blivit döpt i den helige ande, då behöver du inte vara i tvivel om vad som har skett, utan då är det helt enkelt konkreta manifestationer. Och den största och den vanligaste manifestationen, det är att tala i nya tungor. När Guds ande uppenbarade sig på Sinai berg så står det att det var ett mäktigt basunljud. Men det här ordet för basunljud kan också tolkas som många röster. Och så var det också på pingstdagen. Det var många röster. 15 olika språk nämns och var och en, står det, hörde sitt eget språk talas. Och när du talar i nya tungor så talar du ett språk som ditt sinne och ditt förstånd inte begriper någonting utav. Men det viktigaste det är inte hur det låter, utan det viktigaste det är att du talar med Gud direkt ifrån din ande, utan mellanhänder, utan censur genom ditt förstånd och dina egna tankar. När vi läser i Bibeln så kan vi också se att när Salomos tempel invigdes så offrade man 120 000 får och getter. Och får och getter, det är en bild på människor. Och på den övre salen så var det 120 människor som blev döpta i den helige ande. Det står också att när templet invigdes så var det 120 präster som blåste i basun. På den övre salen så var det, när församlingen så att säga invigdes, 120 människor som blåste i de inbyggda basunerna. När Saul kröntes som Israels kung,
så var det, står det, vid tiden för veteskörden, och den tiden, det var alltid pingsttiden. Så Saul kröntes som kung vid pingsten. Och innan han kröntes så hade han i 3 dagar sökt efter sin fars åsnor. Och så väntade han ytterligare i 7 dagar på profeten Samuel som skulle komma och smörja honom som kung och frambära offret. Så totalt sett så väntade Saul i 10 dagar. Och när lärjungarna samlades på den övre salen så kan jag föreställa mig att det faktiskt tog 3 dagar för dem att komma samman, att sprida informationen om att nu ska vi samlas på övre salen. Det här var ju långt innan tiden för internet och tidningar och annonser, utan man blev tvungen att hitta var och en personligen och ge den här informationen att nu ska vi samlas på övre salen. Så jag kan föreställa mig att det tog 3 dagar att komma samman. Och sen väntade man ytterligare i 7 dagar. Totalt sett så väntade man alltså i 10 dagar innan den heliga ande föll. Och då kan man fråga sig, varför blev man tvungen att vänta i 10 dagar? Men Gud hade väl kunnat sända den heliga ande första dagen eller andra dagen. Varför måste man vänta just 10 dagar? Ja, kanske var det på det sättet att det tog 10 dagar för dem att verkligen bli en själ, ett hjärta och komma, som det står i någon översättning, i ett ackord. När det gäller ackord så finns det 3 grundtoner i varje ackord. Och varje ton har också 40 stycken övertoner. Och det är dessa övertoner som gör att man kan skilja olika instrument ifrån varandra. Samma ton ifrån en gitarr låter ju annorlunda än samma ton ifrån ett piano eller ett dragspel eller en trumpet. Det är just övertonerna som skapar den här skillnaden. Så 3 gånger 40 övertoner, det är 120. Så 120 toner på den övre salen skapade en fantastisk symfoni när dessa lärjungar prisade Herren, talade i tungor och profeterade. Och vi kan också se i 5:e Mosebok, det 34:e kapitlet, och där vi läser om Moses. Att Moses dog när han var 120 år gammal. Och när Moses dog, då var hans ögon inte skumma och hans kraft hade inte avtagit. Och det är precis det vi får uppleva genom den helige ande. Att vi får ny kraft och Herren smörjer våra ögon så att vi kan se vad Gud vill visa oss just i den här tiden som vi lever i. Och vi ser också att i Mose liv så var hans liv indelat i 3 olika delar. Först 40 år i Egypten, 40 år ute i vildmarken tillsammans med fåren och så 40 år i öknen. Efter dessa 3 40-årsperioder på totalt 120 år så var det dags för Josua att ta över och leda folket in i löfteslandet.
Och vi lever just nu i den här tiden då Gud ska leda sin församling in i den himmelska världen. Och innan Israels församling gick över floden Jordan in i löfteslandet, då var det på den tredje dagen som Josua sa till folket, uppmanade dem att helga er, för imorgon ska Herren göra under. Och är det någonting vi behöver nu, så är det att avskilja oss för Herrens räkning, att helga oss, för nu vill Gud göra stora ting ibland oss, och vi ska få vara med och se Herrens arm uträckt. Så det var min lilla hälsning idag, att Gud vill göra under, och han vill utgjuta utav sin ande, fylla oss med sin ande och ge oss utav sin kraft för att kunna leva för honom och fullborda den plan som han ifrån begynnelsen har i ordning ställt. När Daniel såg vad Gud ville göra, han såg att de 70 åren hade gått till ända, så satt han inte med armarnas kors och sa bara att ja, nu får vi vänta och se vad som händer, utan då gick han in i fasta och bön för att Guds plan skulle fullbordas. Och det är så fantastiskt att du och jag får vara med och påverka Guds plan, och han vill använda sig utav dig och mig för att uppenbara sin härlighet, och tillsammans med den helige ande får vi ställa oss till Guds förfogande och vara ett redskap i hans hand. Gud välsigne dig att öppna dig för den helige ande i Jesu namn. Amen.